Jag brukar säga att mitt bästa ämne i skolan var roliga timmen. Jag är så gammal så jag gick på lördagar i skolan. Och då sista timman på lördag, den satsade jag allt på. Det var roliga timmen. Och då hade jag bra support av min mamma. Som plockade fram lustiga saker och hattar och kavajer och sånt. Som oftast var för stort. Men det var en komik i det också. Så jag vet att min höjdpunkt tror jag var, jag tror det var 50 klass. När jag läste en egen dikt. Det var första gången jag läste något jag hade skrivit själv. Och då hade jag varit på cirkus och sett en clown som tog av sig en handske som aldrig slutade. Den var så lång och gömd i kavajärmen. Och då sydde hon en sån av pappas gamla långkalsonger. Och så hade jag här, och det var nästan roligare själva dikten innan jag började. Jag höll på att ta med den här. Och då fick jag verkligen smak för det här jobbet. Jag har varit professionell sedan 1975. I den meningen att jag har försökt mig på det här. Och det var 1975 första gången, första året. Det var ju inte några lysande inkomster, men i alla fall, det gick att göra det. Så att innan dess så hade jag lite, ja, sådana här. Vi trevade oss fram, min kamrat och mig. Jag hade en visduo kan man kalla det, som heter Gordon and Ballantyne. Vi skulle heta Simon and Garfunkel, men det var upptaget. Det brukar jag alltid säga. Det tycker jag, vi skulle spela deras låtar, men de var för svåra, så vi kunde inte lära oss dem, så vi fick skriva egna låtar. Jag tror att jag är extremt beroende av, det jag tror alla människor är det egentligen, av beröm och att det går bra. Så om man frågar mig vad framgången skulle komma ifrån så är det att det har gått bra. Man växer av beröm, det gör alla människor. Och vi fick ju succé då med Macken, och även de här revyerna uppfattades ju av en liten trädgårdskrets som stora framgångar. Och det inspirerar enormt att göra en till och göra nytt. Man har en förtroende i sin publik som sitter och väntar på och vad kommer nästa gång. Och det är otroligt inspirerande för, kan jag säga, som manusförfattare då, och upphovsman till mycket av det. När vi satte upp det på scen. Och jag måste säga att det var otroligt omtumlande att möta publiken efter 30 år. Hur de tog emot det. Jag har aldrig varit med om det. Vi har haft många succéer på teatern, men är på det sättet den kärleken som vi fick när vi gjorde Macken, det var något alldeles extra. Och jag kan tycka att jag kanske har gjort bättre grejer än Macken, kan jag tycka rent manusmässigt. Men i responshänseende och hur det har fastnat och gått hem hos publiken så är det ju störst. Den är skriven en dag när det var idétorka för många år sedan. Och sen kände jag, fick jag för mig att jag skulle göra en bok med kapitel A, kapitel B. Och så var det, alltså alla 28 kapitel och alla ord skulle börja med bokstaven. Men det var väldigt svårt med A. Redan där blev det svårt. Så B kom jag till och det plötsligt funkade det. Men sen stöpte det på C. Men jag har en på F också. Som jag, ja, faktiskt. Men den är inte lika bra. Baskerbosses bröders bredade beundrarinnor bodde båda bortom bergen besynnerligt billigt bredvid Biff-Bertils bastanta baconbord. Byxbeklädd blott bak till. En gång så sa jag att jag brukar se på tv väldigt mycket och så tänker jag, fy fan vad jag behövs. Men det låter lite förmätet. Men man blir lite kaxig ibland. Men det är väl inte sant riktigt, utan ja, de kommer av det här uttrycksbehovet och att, antar jag. När man blir så ärad, det är klart att det betyder att man blir mallig helt enkelt. Man blir, jag tycker det är ett roligt ord. Just Ekman sa det när han fick Piratenpriset, så jag lånade det från honom. När man blir lite högfärdig, man tycker det är fantastiskt roligt. Och sen är det ju fantastiskt roligt att bli uppmärksammad för vad man har gjort. Och att den har haft, uppenbarligen gjort ett avtryck och haft ett värde. Så känns det ju verkligen. Jag är med ibland i diskussioner där man diskuterar kultur och underhållning. Fin och fulkultur kan man kalla det. Och jag har ju känt att man representerar så kallade fulkultur lite så här. Då har jag ju upparbetat en sorts kulturell fåfänga, så att jag har snegat ibland lite med avund på Hasse och Tage som ibland blir upptagna av den fina kultursfären också, förutom den stora breda folkliga förankringen de hade. Och det här kändes som ett sånt erkännande.
I och för sig har jag en sketch som jag är väldigt nöjd med, som är väldigt speciell, som heter Mor i skutan, som är skriven på ett speciellt språk som, ja, den har fått en väldigt genomslag långsamt. Den kom från en tv-serie som heter Tornado, och sen har vi gjort den på scen vid olika tillfällen, och när vi gjorde den nu i 30-årsfesten så hade den en enorm respons. På något sätt så har den växt in i vår publiks medvetande, får jag väl säga. Jag vet inte hur vid den är i folksjälen så, men den är, det är nog det som är, om jag skulle vilja att jag blev ihågkommen för någonting, så är det för den. Vad håller mor upp och ångar mig idag då, kan jag tänka? Ja, det ska jag säga, han länsmansjävel. Jag stonkar korv. Är inte det ett alldeles för surt arbete åt mor, tycker mor? Nej, det ska jag säga, han länsmansjävel. Den dagen jag inte kan stonka korv, då får vår herre bädda pinsoffa, för då får han främmat.